Jag är ingen skådespelare. Jag är inget hjärtsystem. Ingen fysisk teater. Ingen lavanteknik. Ingen balletteknik. Ingen operaröst. Inga strängar på någons lyra. Jag är en kropp. En människa. En behållare av tankar, känslor och erfarenheter. Jag är på riktigt. Livet är en verklig såpa. Det är där jag hämtar min inspiration ifrån. Där finns händelser som är bättre än all fiktion i världen. Jag tänkte läsa en text för er. Hon har varit död i många år. Nu har hon återuppstått. Jag är inte intresserad av att prata om vädret. Jag vill inte dela med mig av min vardag till en person som lika gärna kunde varit kvinnan bredvid mig på spårvagnen. Det finns så mycket som ligger emellan oss. En hel ocean. Det är där jag vill börja.
dyka ner i oceanen och se vad som finns där. Inte för att få en ursäkt, utan för att överhuvudtaget mötas. Jag tror att jag skulle kunna möta henne idag, utan att mina känslor och min ilska skulle ta över. Jag tror att jag skulle kunna hantera de svar jag får och inte längre ta det så personligt. Jag tror att jag inte längre skulle ta åt mig av angrepp och skuldbeläggande och inte heller behöva gå in i försvarställning. Kanske för att få ner döende. Jag tror att jag skulle kunna träffa henne som en vuxen människa. Som inte längre har barnets band till modern. Som inte längre söker efter den villkorslösa kärleken. Jag tror att jag skulle kunna simma runt och möta henne med en nyfikenhet. På hur hon tänker och ser på saker. På livet och på relationerna. Betraktar det med ett utifrån perspektiv som en tredje person med distans. Med en distans och ett förhållningssätt som bara den tid som passerat kan skapa. Som bara det år av bearbetning kan ge. Livet har fortsatt att levas. Livets erfarenheter och insikter har format mig. Hon har varit död i många år. Har hon återuppstått nu? Det finns saker som är genomgripande i allt som jag gör. Jag utgår i princip alltid ifrån en frågeställning, en företeelse eller ett tema som jag är intresserad av att undersöka vidare. Det handlar om orättvisor, om frihet, makt, om normer, strukturer, om rätten att få vara som man är, att ha plats, om krav och ideal och meningen med livet. Om sociala, politiska och existentiella frågor. De tar utgångspunkt i personliga intressen och erfarenheter. Jag använder och utsätter mig själv, mina styrkor och svagheter, för att komma åt kärnan. För att kommunicera och interagera med omvärlden. Jag sätter det personliga perspektivet i relation till samhället och världen, för att göra det allmängiltigt. Jag använder konsten för att vända och vrida på perspektiven, för att skapa alternativa världar, för att göra det osynliga synligt, för att plocka fram och diskutera det som är tabu, det som bränns och det som skaver. I mitt masterprojekt som jag kommer börja ska jag undersöka frågeställningen vad innebär det att vara ung idag, tillsammans med de som är experter. Ungdomarna. Jag ska också undersöka metoder för deltagande och hur jag kan arbeta communitybaserat. Och jag tänkte faktiskt ta chansen att påbörja projektet här med er. Genom att ställa samma fråga. Vad innebär det för er att vara ung idag? Och jag vill att ni diskuterar i 2 minuter ungefär med den som sitter bredvid er. Så jag tar bara samlar in några svar, sen får ni jättegärna komma med mer tankar efteråt. Är det någon som vill dela med sig? Ja, men att det är mycket intryck från teknologin och alltså att vi har blivit mer och mer beroende eller anpassningsbara för det, att det händer saker hela tiden. Jag tror att det är mångt och mycket är samma som det var att unga i alla tider. Man tampas med samma universella problem. Jag vill bli omtyckt, jag vill hitta mig själv. Jag tror man gjorde det på 1800-talet också och nu. Så här står jag nu som mig själv i ett teaterhus. Utan någon vilja att spela teater, men med vilja att låta er och andra människor delta i process och verk. Jag tänkte låta er få avsluta den här presentationen och samtidigt avgöra framtiden för mig. Ni kommer att få 2 val. Och vi kan likna det här vid en folkomröstning.
I folkomröstningar så har allas röster lika värde. I en utbildningssituation som detta är har beslutsfattarna oftast sista ordet. Hur ska vi göra nu? Ska lärare och studenter ha samma makt att avgöra utgången för min framtid? Eller ska lärarna till exempel ha dubbla handröster? Vad tycker ni? Nej. Samma. Samma. Okej, då har alla varsin röst. Och ni kommer få då två frågor här nu då, som är: A. Ska jag ta på mig mina kläder, stänga dörren till detta hus och tacka för mig? B. Ska jag vara kvar i detta hus, nästan naken? Och ganska frusen nu också. I rollen som mig själv för att möta institutionen, samhället och världen utanför. Så jag skulle vilja att alla som röstar på A räcker upp en hand nu. Ingen. Kan alla som röstar på B räcka upp en hand nu? Stanna. Tack, då var det avgjort. Jag kommer alltså att vara kvar i detta hus i rollen som mig själv för att möta institutionen, samhället och världen utanför.